vissa YouTubers. Och det här kommer bli riktigt kul. Det blir riktigt kul. Riktigt nice. Så innan vi börjar, glöm inte bort att ge en fet like på den här videon. Eller nej, vänta, vi kör tvärtom grej nu. Så lämna en fet dislike på den här videon. Det som är dislike som möjligt. Så blir det. Så blir det som mer glad blir jag. Skit i likes. Det här året är bara dislikes. Tänk så kul det hade varit om alla ger dislikes istället. Då vet ju ingen om de har gjort en bra video helt enkelt. Nej. Så någon kan ju kämpa asmycket och så bara... Men det, alltså, det hade sett jävligt coolt ut. Typ 1000 dislike och en like. Ja. Vi gör sån tvärtom grej. Så dislike den här videon. Och sen medan vi ändå är inne på allting nu och ser vad ni ska göra. Gå in på The Gipsons kanal. Tryck på hans prenumereringsknapp och klockan på våra kanaler helt enkelt. Mm, så är vi skitbra. Ja, det blir skitbra. Snabbt, enkelt, effektivt, perfekt. Alla blir glada. Ja, jag blir i alla fall glad oavsett. Mm. Så om ni vill lämna like eller dislike, gör vad ni vill. Helst dislike. Så här har vi sex lappar. Sex lappar. Mm. Och det är sex YouTubers. Här har jag sex YouTubers. Svenska, engelska. Svenska, engelska. Yes. Vi har skrivit ner dem helt random och blandat. Ja, så du får dina, jag får mina helt enkelt. Reglerna är väldigt enkla. Reglerna är riktigt enkla. Du tar din lapp, här med YouTuben. Både intro eller outro eller någonting eller som vi känner. Mellan. Ja, ja. Känner för. Sen så gissar du. Mm. Får du rätt så får du min lapp och då får du ett poäng. Vice versa. Mm. Så kommentera nedanför vem ni tror vinner. Vinner MTV, Gibson eller Lika. Ja, vem vinner? Men glöm inte bort, tryck på dislike. Ja, det är viktigt. Så, då kör vi väl igång då helt enkelt. Okej. Sten, påse, vem som börjar? Sten, sax, påse! Jag börjar. Nu börjar. Okej. Okay. Åh, oh, shit, jag är fan nervös nu. Jag hatar ju impressions. Kan jag titta bort? Okej! Okay. Okej okay, då. Yes. Okej. Och vi ses, när vi ses, hej, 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 motherfuckers. Hej, hej, hej. Antonio Anjovis. Jag kan inte hans efternamn. Anis. Eller efternamn. Anis Don Domina. Anis Don Domina. Yes. Låter som en sån domino-bricka typ. Anis Donnivå. Det här är bra. Okej, 1-0. Vi okay, är igång. Då tar jag. Mm. Okej, okay. Är du redo? Jag är redo. Okej, okay. Vänta. I need to drink for this. Okej, okay, kör vi. Hej, Logan! What's poppin'? Logan Paul. Ja, ah, kolla, han tror det. Den är bra. Mm. Okej. Okay. Jag måste sätta mig lite mer. Riktigt. Mm. Tror mina grannar hatar mig. Oh shit, okej. Okay. Hej allihopa, idag ska vi dricka den här. Ja, det ska vi. Ja, det ska vi göra. Det ska vi väldigt göra. Kan det vara. Bra! Men de är svåra här, man. Ja, det är. Jag har inte satt den. Okej, okay, då kör jag igen. Yes. Okej. Okay. Åh, oh, ja men nu har jag glömt det. Fan också! Ja, skitsamma. Jag kommer säga fel nu, tror jag. Men det gör ingenting. Nej. Och så ses vi i nästa video. Här då. Ja, det är jag. Var det rätt? Det var rätt. Det var rätt, ja, vi tog det. Det är bra. Det var för närmare. Ja, men det är, okay. Det är bra. 2-2. Så har ni gissat rätt hittills. Har ni sagt lika så har ni i alla fall kommit en bra bit. Mm. Okej. Okay. Okej. Okay. Då var det dags igen. Helkaos. Hoppa kaos. Det var jävligt jävla snabbt bara. Men om ni vill se, för vi har utmanat, eller du har utmanat Hoffas kaos. Jag har utmanat Hoffas kaos. Hoffa kaos. Jag har utmanat Hoffa kaos och Let's Taste. Ja, en video som är ute på din kanal. Ja, när ni ser denna. Ja, ungefär. Ja. Så gå in på hans kanal när ni ser vad han blir utmanad i. Mm. Så nu kör jag min lapp då. Yes, jag får okay. Det står 3-2. Mm. Ska det kanske bli 3-3? Mm. Är det bra? Jajamän. Okej. Okay. Tja tja bitches och välkommen till en ny video. Jag är inte säker om att säga det sista, jag vet vad det börjar med. The one and only Mrs. and Mrs. Jocke Jonna. Ja, det var helt rätt. Så 3-3. Det var länge sedan de sa det. Det var du säkert, jag kollar på deras kanal. Nej, inte jag. Yes, där bort. Åh oh, gud ja, okej. Okay. Jag måste ha lite, jag måste rensa. Gommen. Gommen ja. Tjena hoppa, igen och Jimux. Välkomna ska vi studera och tillbaka till helt ny video här på min kanal. Idag kära vänner ska vi spela ett mindre Fortnite som ni ser på stjärnan. Fightest. Han som är sån här tjuk skiva. Ja, ett skiva. Ja, så precis. Okej. Okay. Yes. Okej, okay. Är du redo? Ja, men. Mitt guss! Vem mitt guss? Ja, bra. Ja, det var bra.
Jag sa inte alls så. Fan, jag gjorde inte det för. Jaja. Okej. 4-4, ni som sagt lika ligger väldigt bra till här nu. Pisa! Vem är det? Ja, ja, det var jag. Fan vad gud. Okej. Fan, det här går ju på väg. Det går okej. Är du redo? Skitsam. Shabrava. Shabrava. De är som den där geten. JC, eller som, ja, som vi kallar dem, ALC. ALC, ja precis. Snyggt, maestro. Gött. En lapp på här då. En lapp på här med, ja. Okej. Okay. Ja. Jag vill säga introt, jag vill säga outrot, men jag tycker att det är för lätt. Vi kör lite en svårare variant här. Mm-hmm. Han började med det typ kanske för 2 månader sedan, 3, 4. Okej. Okay. Ja. But the question is, can you do this? Nu ska det vara en låt stor i sig, men... PewDiePie? Ja! Jaha, nice! Jävla reklam bara, but can you do this? Ja, jag vet. Det var jävla stor. Okej, okay, min då? Jag måste sätta den nu. Ja, det måste du. Det kommer du också göra. Okej. Tjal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 a. Let's feel... Ja, helt rätt! Vi tog ut med den viktigaste, känner jag här nu. Då? Där du multihjulet! Bara är det jacksepticar! Ja, jävlar vad jag spottade. Herregud. Men var inte han med? Nej. Han var inte med? Nej. Nej. Vi skrev... Han kan i alla fall erkänna att han har det coolaste introt och outro. Jacksepticar? Ja. Ja, lätt. I next video! Ja, men då var det lika. Ja. Så om ni gissar lika så... Congratulations! Bra jobbat, bra kämpat, bra gissat. Och bara tittat. Ja, hoppas ni har tryckt på den här lilla klockan nu då, i det här laget. Ja. Yeah. Har ni inte gjort det så, suit yourself. Do it. Ja, men det är i alla fall allting för den här videon. Så nu ska jag bara gå fram här. Så då. Så vi ses i nästa video. Så ni får det bäst helt enkelt. Peace out!